Till er alla som trodde att radion var död kan jag säga haha. August här, han har byggt en dator i en transistorradio. Presenteras i samarbete med Qpad och Toshiba. Jag står alltså här med August Lindgren och tittar på hans transistorradiobygge. Det här är ju för en, jag känner mig lite gammal här nu på DreamHack och då får jag en nostalgisk känsla och det här ger ju nostalgi om något. Kan du berätta någonting om ditt bygge, August? Ja, det började med att jag ville bygga något som skulle stå ut bland mängden. Och så kom jag på att jag hade en radio hemma som min mormor haft. Så jag bestämde mig för att bygga om den till en dator istället. Det är, alltså, jag tycker det här är skithäftigt. Det är just att man blandar gammalt och nytt. Är det någonting du gillar att göra generellt eller bara just med det här bygget? Alltså, jag har alltid gillat lite äldre vintage saker. Så jag tyckte det skulle vara ett kul projekt att ge sig på. Ja. Vad är det som har varit svårast med ett sånt här bygge? Jag förmodar att den här radion har inte direkt platser för grafikkort och moderkort från början. Ja, det svåraste var ju det att få originalutförandet, att det ska se ut som det var i början. Jag vill inte förstöra utseendet. Men samtidigt så ska man ju få in alla datordelarna i det. Så det var mycket att göra egna plåtar och fästen. Jag förstår det. Man ser ju lite på sidan här också. Vi ska filma runt lite och se hela systemet senare. Men man ser alla knappar och sånt verkar vara kvar. Är det någonting som du har behövt ta bort och fungerar den överhuvudtaget som en vanlig radio? Den fungerar som en radio. Jag har uppgraderat ljudsystemet och satt in en ny förstärkare. Så det är till och med trådlöst ljud. Såklart du har. Såklart jag har. Men ja. Kör du någon radio också när du sitter och lirar? Eller ja, det är mest... ja, det brukar bli lite musik där. Gör det, underbart. Vad är det för system som sitter i chassit? Vilka komponenter har du kört på? Ja, Z97-bräda, 16 GB RAM, en 4690K, 120 GB SSD och en vanlig HDD. Härligt. Vad är nästa mål för August då? Vad kommer du satsa på? Kommer du bygga vidare på transistorradion? Vi kommer ju garanterat få se det här på smpc.se. Det ser vi fram emot. Men har du mer planer för det här bygget eller är det något nytt på gång? Det är både planer för det här och nytt på gång. Det är lite små saker jag ska försöka ändra på så att det blir så perfekt som jag vill ha det. Okej, är det då på det nya bygget eller på det här som du vill verkligen så här finslipa det sista? Jag vill finslipa ganska mycket på det här, men det är nog nya bygget jag kommer satsa på, men det lutar mig mot 2016. Okej, men då hoppas vi får se mer av din transistorradiodator framöver. Tack ska du ha, August. Tackar. Lite ris med energidryck, sovsäckar överallt och tangentbordsavtryck i pannan. Vi är på DreamHack Winter 2015.